Hej. Hej, hej. Hej. Du är välkommen till den här svenska lektion. Vi ska börja med kapitel 1, sida 6, okej? Okej. Jag heter Hoddan. Jag heter Hoddan. Heter, inte heter, heter. Jag heter Hoddan. Det är inte jag. Ja. Ja. Jag heter Hoddan. Heter Hoddan. Vad bra. Det är fint. Men du är inte Hoddan, du är så här.